1158. Bestäm exponenten x om, oj, 23 upphöjt till 9. Sätter det här med 23 upphöjt till 8 är lika med 22. Multiplicerar med 23 upphöjt till x. Gemensam faktor kanske kan vi se. Ska vi titta. Så har vi 23 upphöjt till 8 kanske. Multiplicerar med 23 upphöjt till 1. Det är en 9 också. Så har vi minus 23 upphöjt till 8. Är lika med 22. Multiplicerar med 23 upphöjt till x. Nu har vi gemensam faktor. Det här är 23 upphöjt till 8. Det tar vi utanför parentes. Och har vi 23 minus 1 då. Är lika med 22. Det blir med 23 upphöjt till x. Så har vi 23 upphöjt till 8. Multiplicerar med 22. Är lika med 22. Det blir med 23 upphöjt till x. Vi dividerar båda led med 22. Så den här blir 1. Den här blir 1. Så har vi 23 upphöjt till 8. Är lika med 23 upphöjt till x. Det vill säga x är lika med 8. Och kanske det gick för fort, men pausa och sen titta igenom.